fisk. Den satte ner. Det här känns bra. Fan vad det. Yes! Det rappade på. Jävla tallrik alltså. Ja, bra! Boom! Oh ja! Varmt välkomna till Predator. Detta är en arttävling där 4 lag ska göra upp om vilka som är de bästa artfiskarna. Mitt namn är Egon Nilsson och med mig här i studion har jag Tobias Svenstam. Och vilka är de här 4 lagen, Egon? Första laget ut är teamjiggar.nu. De ställer upp med Björn Boström och Jakob Hank. De är inbitna gäddfiskare i grunden, så det ska bli spännande att se dem med de här olika arterna och se vad de kan hitta på. De står ju lite i kontrast till Leachgator med Alexander och Kemal. De är i grunden 2 inbitna flugfiskare. Alexander har på senare år slagit om och riktat in sig allt mer på predatorfiske. Och hur de ska hantera den här situationen med många arter och många tekniker ska bli väldigt kul att se. Men flugfiskare är ju ofta väldigt bra på detaljer. Team Rappala ställer upp med ett riktigt giftigt lag. Det är Mattias Holgersson och Micke Påka. Mattias Holgersson känner alla till som en etablerad fiskare med många olika arter. Och Rappala har ju även trumfat med att ta med sig Micke Påka som är en Rappala Pro Guide och guidar till vardags på en mängd olika arter. Han är specialist på trolling framförallt, så det ska bli intressant att se hur Rappala klarar den här tävlingen. Sist men inte minst så har vi även Team Bite of Bleak med Pelle och Peter. De här har bevisat sig vara väldigt kompetenta abborrfiskare, och som med allt abborrfiske så gäller det att ha fokus på detaljerna, vilket kommer hjälpa dem nu när de ska fånga så många arter som möjligt. Det är 4 väldigt kompetenta lag som står på startfältet och det ska bli fruktansvärt spännande att se dem tävla i en arttävling. Och nu så är lagen på väg ut och de får resa hela dagen idag, och klockan 8 imorgon går de första kasten. Ja, Micke. Första dagen, Predator. Yes. Var är vi på väg? Vi är på väg mot Arlanda och vi har en båt som väntar på oss i Luleå. Och sen ska vi åka till Heta Grytan faktiskt. Ja, riktigt coola fiskeställen. Vi kommer fiska i alltså några av Sveriges naturskönaste miljöer, förhoppningsvis lite storfisk. Och det kommer vara utmanande. Redan första dagen så kommer det nästan vara på liv och död om det går. Ja, det är faktiskt så. Ja, vi får köra hörfall där. Ja. Men det bjuder vi på. Ja, nej, men det är otroligt häftig miljö där som sagt. Så att vi kör hårt. Bra, Micke. 2 minuter efter du säger att det kommer bli problem på den här resan, så först börjar oljelampan och boendet på 2 minuter. Jag bokade vårt boende och nu oljelampan. Men nu ska vi köpa olja, så jag fick ringa Kia för ingen visste, det är så ny bil så ingen vet vad det ska vara för olja. Så nu kollar vi. Syntetisk 530. Ja, jag hittade ju på det hos en leverantör till mig. Okej. Men i fråga med tanke på att bilen är så pass ny, då känns det nästan som att du ska svänga förbi Kia. Eftersom att det är en 2021 bilen. Ja, men jag har inte tid att göra det nu. Jag har filminspelning i 3-4 dagar så jag kan inte. Så jag måste fylla på. Han sa att det var okej, han som sålde bilen till mig. Så. Tack för hjälpen. Nu är vi på väg mot Sandviken. Ska vi sova där? Först skulle vi hyrt en vindsvåning, jättefin.
Men det gick inte för det blev avbokat. Så nu har jag fått tag på någon stuga någonstans utanför Sandviken. Så får vi se vad det blir. Jag har inte fått bekräftelse än. Det fattas bara. Har du Rappala och skickat en film? Vi får välja ny plan. De ska till Warszawa nu. Ja, Du, vi kanske möts där nere. Kanske mest av det. Vi ska så långt söderut det bara går, i princip. Men här är det ju stopp. Det Vi ser hur lång tid det här tar. Sen vi kommer ut på havet i tid. Ja, det ser ju lovande ut Det just ser nu. illavarslande ut när faktiskt folk har klivit ur bilen. Lite sådär, har vi tillräckligt med vatten om vi behöver tälta vid... Ja. Ja, Som tur är så har vi ett par timmar på oss att förflytta oss innan vi faktiskt ska börja. det har vi inte sen dock. Det här vill vi inte ha när vi väl kör. Nej, det vill vi Då är det definitivt ju inte panik. ha. Ja, det är väl bara att gilla läget, eller acceptera läget. Ja, läget tänker inte jag gilla, men jag kan ta det. Vi gör så här. Vi stänger av bilen och sen så sitter vi här och chillar och sen får vi se när vi kommer iväg. Ja, alltså vi kommer ju börja fiska i ett område där vi har rätt många arter. Det ska finnas i det här systemet, ska det finnas både harr, öring, röding, även sik. Sen är det ju så, vad vi kan känna på det här, det är att jag tror att vi är inte så inbitna öring, röding, alltså så. Och det kan nog göra att vi kanske inte liksom nappar det dåligt, kanske vi förflyttar oss bättre. Ja. Samtidigt nappar det inte alls. Ja. Då kan vi få panik liksom. Då börjar jag fiska abborre direkt. Ja. Nej, men... Alltså abborre känner vi oss trygga med. Det gör vi. Vi kommer inte gå på abborre första dagen. Tittar man väder och vind så första dagen ska vi ha lite regn till och med. Ja. Och de andra 2 dagarna som vi har på oss kommer det bättre väder. Och jag tror att det kan gynna vi kommer garanterat öppna upp för abborrfisket den sista dagen till exempel. Ja. Lagen verkar minst sagt taggade. Och lite nervösa också om man läser mellan raderna. Ja, absolut. Det borde de vara. För det är en fruktansvärt tuff tävling det här. Som är indelad i quartrar. Det vill säga man får fiska 6 timmar i stöpet med 3 timmar paus mellan varje. Precis, så att under dagarna så är det alltså 2 fiskepass. Och poängen beräknas som att man får 1 poäng om man får längst fisk av en viss fiskart. Tävlingsområdet är från Sveriges sydväst upp längs med ostkusten. Alla sötvatten. Alla arter är godkända inom det här tävlingsområdet så länge de är över 15 cm långa. Och i den här serien så får man bara meta dedikerat under ett helt avsnitt. Alltså att man har mete som huvudmetod. Och varje tävlande får använda upp till 2 spön. Så vid till exempel trollingfiske får man använda 4 spön per båt. Tobias, nu är det nog pratat om regler. Nu ska vi följa lagen ut på fiskevattnet. Fy fan. Det är inte värt det. Nu är det game on alltså. Alltså det krävs en 4 kilo så blir jag så kul och sängen idag. Hörrni, nu är vi på plats. Vi kommer till rampen, ser lite vak. Vi tror att det är lite sik. Vi tror att det kan vara öring här. Röding. Ja, vi måste ut och kolla här nu om de är hemma. Så vi ska ta bort alla grejer så kör vi. Ja, som ni ser så sprayar vi oss. Vi skyddar oss så gott vi kan. Det är miljarder knott i luften här. Så guess where we are. We are in the north. Svänger in precis här ner mot rampen och fjärilarna börjar komma. Precis som det ska vara när man ska ut och fiska och tävla. Men samtidigt så tycker jag att det ska bli så sjukt kul att fiska det här fisket. Tycker inte du det, Micke? Jo, och vi har ju vädret med oss också så att det här känns bra. Ja, men någonting sånt där då? Det blir perfekt. Kanon! Vi börjar med kapeller då. Ja. Ja, här kommer vår Norrlands Rambo. Hej! Tjena gubben! Vad ser det? Ja, det här är i alla fall Ingemar. Och utan han då hade vi fan gått på grund och hamnat ett par forsar längre ner. Så
Nu hoppas vi att vi kan ta några harrar och förhoppningsvis några riktigt stora här. Ja. Och sådär. Men jag tror vi måste traila i så vi hinner vi måste skynda oss. Vi kan ju berätta också att Ingmar har ju guidat mig här en gång. Jag fick ju en harr på, vad vägde den? 1560 eller 1540, vad vägde den förra året? Ja, det var det. Ja. Micke kommer ihåg siffror. Vi vill ha längd idag, men oavsett så är det en sjukt stor harr i alla fall. Ja, det är en bra fisk faktiskt. Och, nej, fy fan, nu måste vi rappa på. Nu kör vi. Ja, kör. Lycka till. Tack. Jag kommer ihåg allt det jag sagt. Ja, vi kommer ihåg allt. God morgon, god morgon. Ska vi se. Nej. Men den ser ut som den är trasig. Tänk om vi inte har någon, tänk om vi inte har någon lod på hela. Alltså då blir det hardcore. Den svarta kabeln där då, som den har ingenting med det att göra. Jävla åsna. Åsna! Den har väldigt med saker att göra. Hur fan såg jag inte den? Jag kollar ju bak. Din åsna. Ja. Tog vi med oss dräcken av det? Nej, vi ska inte vara här så länge. Nu ska vi in här på det här härliga stället och förhoppningsvis köpa sandorm eller borstmask. Det är sjukt vidriga djur. Vi får se, förhoppningsvis har de. Annars så kör vi räka. Nej, men jag tittar hur mycket vi har där inne för jag vet att det har varit kvar lite. Okej. Tyvärr annars har vi stagg. Frusen stagg. Det är små sillar. Okej. Kan också vara positivt att mäta mig. Är det så? Ja, absolut. Jajamän. Taget. Men ta de här som du sa, de här små... precis. De här godsakerna får vi användning för idag. Inte vi, men fisken. Ni fattar. Nu går vi till Björn. Vi verkar ha en bra spridning på lagen i den här tävlingen. Jiggar, de har åkt längst söderut. Det är ett smart val. Det är väldigt artrikt, alltså där västkusten möter Östersjön. De kan få många arter och bli giftiga direkt från start. Tittar vi högre upp så ser vi Leech Gator i Mellansverigetrakten. Ja, sjöfisket, ingen dålig idé. Det är många som kommer fiska abborregedagös. Men de är på en plats där de här arterna växer sig stora och kanske de kan få en sån här stor gädda, stor gös på direkten. Så har vi de två återstående lagen, Rapala och Bite Oblique. Vad jag ser så befinner de sig väldigt högt. Ja, och det är ju smart på ett sätt för de kan ju vara väldigt framgångsrika på öring, sik, röding, harr, fiskarter som de här sydliga lagen kanske aldrig ens kommer komma åt i den här tävlingen. Vi vet ju inte vad de har för taktik dock. Det kan bli spännande också att se hur till exempel jiggar ska ta sig längst söder för att utmana om de poängen uppe i norr. Vi får se vad som händer, men nu är tävlingen igång. Vi är på plats, men vi har elektronikstrul. Elmotorn har slutat funka i natt på vägen upp hit. Där. Så vi har ett litet ankare som vi kan släppa så länge. Men vi har stora vak. Ruggigt sugen på att kasta nu. Klockan är 8. Pelle, dags för första kasten. Vakar där ute. Vakar överallt runt omkring oss. Game on, Predator 2022. Let's go. Nu kör vi. Vill du gå på andra sidan av mig? Nej då, för fan, jag ska bak. Nu är jag taggad. Alltså, nu är vi väldigt taggade här. Då, så att vi är på ett bra ställe. Fina stenar, fin botten. Kommer att kunna vara riktigt stor harr här. Riktigt stor harr. Klockan är 00 nu. Jag vill lägga första kastet. Ja, vi lägger. Jag kommer börja med en lite större. Rappar original, 11 cm i silver, svart. Och så kommer vi att, i alla fall jag, fiska ut den här i strömmen. Jag kör jakt deep. Och går ner bakom stora stenar. För de står i ståndplatser bakom stenarna. Alltså måste jag säga att det är ett sjukt coolt koncept. Jag måste säga, första gången jag såg 39 Hours i USA så kände man bara att det här är någonting någon ska göra också i Sverige.
För vi har också så jäkla coolt fiske, väldigt många trofévatten, otroligt många arter som blir rätt stora. Så att det här är så jäkla spännande. Och eftersom det är helt nytt koncept då, så man har ju ungefärlig taktik. Men man vet inte hur lång tid egentligen man kan lägga per art. Men våran taktik är i alla fall att det är några arter vi kommer lägga lite mer tid på. Till exempel harren. För att vi vet att här uppe så går några av Sveriges största harrar. Så kan vi ta en säker point och lägga typ en halvtimme extra, då är det värt det liksom. Men det är ingenting vi kan veta i förhand, så att vi hoppas nu att de kommer igång. Lite oroväckande är att det är inga vak, det är ingen aktivitet, inga kläckningar. Vi behöver få igång fisken liksom. Vi har sagt att vi vill ha en gös över 85 cm och får vi det. Vi har max 2 timmar här som jag tror att vi kan lägga. Fast den här poängen är viktig. För tar man gösen snabbt och det är en stor, så då tror jag många kommer kanske prova, men det tar tid att hitta en också. Ibland kan man ju åka runt och så hittar man inga stora. Och sen ska vi till Älvkarleby och göra någonting som vi inte har gjort förut. Och det finns en sån här sträcka där som har massa olika arter. Så vi ska prova med flugspö, ja, för det mesta, och sen har jag med mig spinnspö för det finns ganska grova abborre där också. Så där ska vi försöka få i alla fall 4-5 arter. Ja, det skulle vi kunna fylla upp. Så det är därför vi vill ha gösen så fort som möjligt, så vi har mycket tid där, för det finns ganska mycket. Har man flax där kan man få 7-8 arter. Ja. Där har vi en. Den är inte stor, men vi kan börja med den. Kolla, han simmade upp där nu. Fan vad de simmar! Yes! Hov. Hov. Är du med? Ja. Yes! 70 plus i alla fall. Fan vad gott. Jag trodde fan den var större. Jo, det känns... Jo, det känns bra att den är hög. Den var svårflörtad, typ som det var blind. Nästan studsa på huvudet på den. Mitt jävla... Nej, den är inte ens det. 75. Så, vi släpper tillbaka den här och tar en större. Fan, jag trodde den var större. Den såg större ut. Det börjar bra. Jag trodde det var en 80 plus det här. Leech Gator kommer starkt ut i tävlingen med en gös på hela 75 centimeter. Fiskemetod, prickskytte med livegivare, Tobbe. Ja, prickskyttet har vi sett att det är ju överlägset effektivaste på gös som vi har idag. Förr i tiden när man spinnfiskar, trollingfiskar, det kom inte upp nämnvärt lika mycket fisk. Utan det man har lärt sig med de moderna ekoloden, det är att de stora gösarna, de står i frivattnet, de står till stor del still. Är man duktig på elektroniken så kan man verkligen få in betet framför nosen på gösen, och då är chansen stor att man får en så här fin fisk som de har fått nu. Men hur stor är en gös på 75 centimeter? Det är ju en stor gös. Den är ju ganska gammal. Det är en stor fisk, men i de här bra gössjöarna så är det ingen fisk som kommer stå sig i den här tävlingen, tror jag. Utan de som är duktiga på sin elektronik, de kommer att fånga större. Okej. Ja, fan, nu drar vi igång. Vi är lite sena. Ja, lite. Vi är... Det tog längre tid än man trodde alltså, att ta sig ut. Det gjorde det faktiskt. Vi är 12 minuter sena. Vi har inte tacklat allting klart än. Nej. Vi startar allting nere i Landskrona. Vi är ute efter hittepåfiskar. Hitta på namn i alla fall. Sandskädda. Ja.
Och sen har vi skrubba. Ja, så vittling. Fjärsing. Det är en stor favorit. Fjärsing. Giftig som satan. Knot. Precis. Vi har torsk. Sillen. Näbbgädda. Makrill. Havsöring med... Här nere. Hongädda. Jag ber om ursäkt. Hongädda. Havsöring med lite flax. Men det är jäkligt mycket tur. Det är doable. Ja. Så har du kolja. Vi har en massa hittepå-namn. Hittepå-fiskar som vi ska försöka att ta här. Ja, så får vi se. Vårt mål idag. 7 arter. Då är jag nöjd. 8. Okej, 6. Nu kör vi. Det här är helt nytt för mig. Det är andra gången vi är här. Vi är inte helt klara vad vi håller på med. Vi tror det. Vi har stenkoll. Tanken är så här i alla fall. Här ska det finnas ett tackel med en typ av räka eller en fisk eller speciell sandorm eller borstmask. Och så går den här i botten och rör upp lite grann. Och så går den här efter och så de där plattfiskarna, de suger i sig det här på botten. Så vi ska ligga och dragga det här så här lite långsamt. Och förhoppningsvis ska vi få fisk. Det är väl det som är målet i alla fall. Sen går vi på lite andra ställen och drar lite torsk. Och sen så ska vi gå på sjukt roligt fiske med honjädda och regnbåge. Det är regnbåge, öring är det, inte regn. Havsöring. Ja, havsöring, absolut. Same, different name. Vi går på öringen nu tror jag. Öring och röding är det första vi kastar på här. Det är fina vak. Så. Där vi fiskar nu så har vi ju relativt djupt försöka fiska i vad ska man säga, undervattensdalar där det brantar ner och får en liten dal. Men däremot så ser vi ytvak där de uppe plockar. Men rekommendationen har varit att vi ska fiska ändå lite djupare. Låta skedarna verkligen sjunka ner. Ja, det är nytt för oss, men vi ska göra vårt bästa nu. Den här tävlingsformen, vi kör ju live-rapportering. Så alla teamen kommer ju se vad de andra teamen får. Hela tiden blir uppdaterade. Det kommer bli lite annorlunda jämfört det man kanske har sett tidigare. Jag tror framförallt att det kommer... eftersom man får reda på vad de andra får så kan det sätta riktig käppar i hjulet för folk och behöva flytta, ändra vatten, gå för annan art. Och det kan ju vara bra med just en arttävling att man kan räkna bort lite fiskar, men samtidigt kan det bli helt sjukt galet liksom. Nej, den lossnade. Fan, jag hade hugg. Helvete! Kommit in en gös på 75, Peter. Ja, vem? Gator. Hade du fisk? Ja, jag hade hugg. Det var klart att det var ett hugg, men det kändes inte så här som att det var något stort. Jaha, Gator 75 gös. Det är rätt bra gös faktiskt. Satt på en Jack Deep i färgen Bluegill. Det här är lite som abborrarna här. Små borrar, den fiskar lite djupare. Jag gjorde några kast med en Rapala original 11 cm först som går lite högre upp. Och sen fiskar ner lite djupare här nu. För det är som sagt, det finns en hel del djupsten som står här och som står bakom. Och så länge wobblen fiskar, alltså så du har vibrationer i spö, då vet du att du kan harren eller öringen ta den liksom. Så fort du ser att den börjar slacka lite, ta hem lite, så du får igång den igen och vibrerar, så kommer den ner bakom stenarna och bakvattnen liksom. Ska vi se om vi kan snart lura på en större fisk här. Vi har ju tagit beslutet att vi ska ju fiska bara hårdbeten i stort sett, gummi. Vi kommer köra lite kanske någon långedrag och något sånt där för att få lite röding. Men vi kommer inte meta åtminstone. Sen får vi se, det kanske är ett dåligt taktiskt beslut i slutändan med poängen. Men vi ville göra det med hårdbeten liksom. Jag är lite förvånad nästan att vi inte fått. Ja, jag med. Bra huggen. Ingen aktivitet heller vad vi ser. Nej. Jag tror vi nästan ska göra en ny förflyttning faktiskt. Jag tror vi åker ner dit till ön. Alltså du vet, längst nere där. Ja. Där du fick din öring och sen kör vi... Det området ja. Så, då ska vi förflytta oss ner i strömmarna. Det här är det mest farliga
manövern vi kommer göra på hela resan. Så att vi kommer spänna fast allting och sen ska vi åka ner för forsarna här för att se vad som händer. I bästa fall så går det jättebra, i sämsta fall går det åt helvete. Ja. Nerför brukar gå bra, det är värre när man ska upp för. Och gräver man ner båten lite mer så skädda och proppe kommer närmare marken liksom. Ska jag gå över lite hit för här kommer en stor sten. Man ser så här hur det ritar och det blir så här svall, virvlar som går upp. Då vet man att då är det nära. Vilka härliga miljöer vi får se i inledningen av första korten. Hur vågar Rapala ta sig ner för en sån här? Jag vet faktiskt inte. Det är ett vanskligt drag, men det är också ett smart drag. Överallt i strömmande miljöer så finns det väldigt mycket bottenfauna, alltså insekter som samlar driftföda. Och på de här miljöerna då är det ofta mycket harr, röding, öring, fiskar som till stor del livnär sig på mindre insekter och djur i vattnet. Så det är bra av dem att åka ner där, men det är också ganska vanskligt. Och vi ser också vårt fantastiska land. Vi har stekande, strålande sol längst ner i syd medan vi har regn uppe i norr. Ja, det är verkligen en variation här och det kommer göra det spännande för olika lag. De kommer få slåss med helt olika förutsättningar. Kom där. Den andra simmar rätt ner. Det är en gädda tror jag. Den är bra. Ja, den där var bra alltså. Den är bra. Bra. Nej, jag tappade den var bättre. Alltså kolla fisken. Det är en gädda tror jag. Ja, det är en gädda. Det måste ha varit en gädda. Yes! Fan vad bra Alex. Är det en gädda? Nej, jo det måste vara en gädda. Annars är det en stor gös alltså. Ja, det är en bra gös. Det är 80 plus i alla fall. Fan vad gött. Åh, den tog igen. Det är helt sjukt. De är på hugget då alltså. Det här betet har jag haft sjukt bra på här alltså. Speciellt i sol. Jag vet inte vad det är men... Ja, det är 80 i alla fall. Det måste det vara. 78. Ja, då ökar vi 3 centimeter. Åh, jag vill ha en större! Nästan. Ja, men då är de ju på hugget om de fan hugger sådär alltså. Ja, måste komma så nära. Har du dragit en sjöstjärna? Jag har dragit någonting. Ja, det har jag. Första fångsten. Jag vet inte riktigt om den är tillräckligt stor. Den vill ju springa iväg i alla fall. Låter den sådär också? Ja, det låter den hela tiden. Fan, det här ska bli kul att se alltså, konceptmässigt. Jag menar, vi har ju massa arter att fiska på runt om hela Sverige. Vi har över 250 arter. Och vi får se vad alla andra är någonstans. Vi kommer ju direkt se här i första avsnittet vad de får för arter. Kommer någon åka hit tror du? Det vet vi inte. Nej, det finns ju arter här som inte finns någon annanstans. Ja, det finns det ju. Det är väldigt svårt att få en sandskädda uppe i Norrland. Men å andra sidan så vi kan ju inte få någon harr här. Så att... Nej, det är ju sig sant. Eller görs på 75. Nej, för den delen. Bra start alltså. Sjukt bra start. Jag kan ha första nu. Jag sjöng det till i grejerna. Jajamensan. Jajamän! Första
coola arten, en skrubba. Och vad ska jag säga den här? 30, 27? Ja. Jajamän! 31 centimeter skrubba. Jag tror att jag tar det där. Hur? Är det så? Ja, jag är en gris. Jag är en gris. Så ja. Det är ju sandskädda ju. Ja, det hör jag. En sandskädda och en skrubba. Nej, men jag kör flera arter samtidigt. Ja, det gör det va? Det sparar tid. Vi börjar med sandskäddan. 30 centimeter. Du, det här är inte sandskädda. Nej, det är inte. Det här är ju en skrubba i alla fall, för den är skrovlig. Ja, det här är... Vad är det här då? Det är en stor sandskädda eller? Det här måste... Jo, det här är en sandskädda, eller hur? Ja, det här är ju en skrubba hur som helst. Vet du om en sak? Jag tror Fränstam får hjälpa oss med det här. Tobbe, du har koll på det där. Det är i alla fall 2 olika arter som ni ser. Ja, Tobias, vad säger du? Kan vi hjälpa Björn med det här? Ja, Björn har ju faktiskt fel på första fisken. Det är en fisk som har röda fläckar på kroppen och det är en rödspätta eller rödspotta som den kallas på svenska. Sen får de också en skrubbskädda. Det är vad man brukar kalla för flundra i vanligt tal. Folkman. Och sen så får de även då en sandskädda. Och gemensamt för alla de här fiskarna är att det är plattfiskar. De ligger nedgrävda på sandbottnen och väntar på sina byten. Och sättet som de här fångar fiskarna på då med att släpa ett tackel på botten. Ofta då med typ någon sandmask eller något liksom bete som man apterar på kroken. Det är en väldigt vanlig och effektiv strategi. Och just nu så är de ensamma om att fiska i bräckt eller saltvatten. Så att det är ganska säkra poäng där för jiggar. Det här gör ju att jiggar går upp i en tidig ledning i tävlingen. Nu är du nervös. Fibbla med telefonen. Skrubba 31 Jakob. Jakob sandskägga 30. Nu de jävla Malmöfiskarna. Skrubba och sandskägga. Eller vad säger man? Skädda. Sandskädda. Alltså jag ska ta fram listan sen Pelle. Jag får stå inte med på min lista. Nej. Ja, så Malmö, de är ute och fiskar nu. Men de tog båten hela vägen ner då? Ja. Vad betyder det då? Det betyder att de flyger upp sen. Och lämnar båten nere i Malmö? Ja. Vi kör ett par nya spön från Lurfans som inte finns i Sverige. Assassin. Väldigt fina spön för just sådana här små vibrationsbeten. 3-10 grams. Förlåtande ryggrad så man kan trycka iväg de här lätta betena. Känner att jag står lite som lite trummanstuk på det här. Var det? Nej, det var bara jag började från botten. Jag tänkte bli satt någon direkt. Men det... Shit alltså! Följare och så slängde ut igen. Kom en till öring. Eller röding. Jag vet inte. Men den var i den sizen alltså. Fan. Och han är här. Där igen. De är här nere. Helt vita fenor har han. Ja. Är det röding då? Men han såg mörk ut alltså. Helt vita fenor i varje fall. Ja. Mamma mia. Han jagade efter mitt bete där Pelle. Ja. Varför hugger de inte nu då? Jag vet inte. De vill ha mask. Ja, det är väl det. Nej men du skämtar. Kolla. Va? Ja. Lite jävel. Men det är ändå en fisk. Röding. Lugn. Yes! Såja. Såja! Ja, nu blir det sushi. $45. 45. Såja, då har vi tagit första fisken. Det känns ju riktigt bra Pelle. Nu är vi igång. Röding på 45 cm. Jag har ingen aning vad det betyder. Den kommer här nere.
Den är precis i den där jävla blindspotten. Ser du? Mm. För kort va? Nej, jag tror att den är bra. Ja, den kommer där. Ser du? Stoppa och sen låter den bara segla ner och nu vevar du långsamt. Var lite för långt ner. Få den att segla så att den precis är, för huvudet står hitåt, ser du det? Där. Ser du betet? Ja, där kommer det. Stoppa och sen låter den långsamt gå ner nu. Veva långsamt nu. Upp. Veva där långsamt. Och ner, så ja. Ta det lugnt. Ja. Bra. Känns den bra? Ja. Nej. Det är samma. Ja, det är typ samma size. 75. Bra Kemal. Den behöver inte vi skriva någonting här. Nej. Vi kör en till. Japp! Var med nu. Ja. För den här känns bättre. Den ser den eller? Ja. Säg att det är en 80 i alla fall. Nej, nu kommer den upp lätt. Kanske. Den är bra. Den är bra. Ja, den är över 80. Ja, då kan vi åka hem. Nej, den är fan gränsfall den här också. Den såg större ut. Den är inte 80. 78, 79. 78. Ja, vi kommer inte över 80. Så då får vi ge oss nu. Den såg över 80 när den kom upp i vattnet. Jävlar vad det simmar. Ska vi dra? Nu ska vi åka och fiska arter som vi aldrig har fiskat förut. Jag har i alla fall aldrig fiskat de här grejerna vi ska fiska nu. Så det kommer bli riktigt skoj. Alltså varför har jag så jävla ont? Har ni sett hur jävla mycket flygfän det är här ute? Kolla, vad heter det? Flygfän. Flygfän? Ja. Åh, nu sjöng det till här. Nej, den klev av. Den klev av, sa jag. Gjorde du precis ett mothugg? Jajamän, gör inte du mothugg eller? Jag vet inte. Jag brände den, men... Jag vet inte hur nödvändigt det är. Ja, snodde den? Men det är de här små fiskarna, de är ju... Ja. De är ju inte jättesvåra att bli av med kanske. Vad säger du? Vi ger det här max en halvtimme till. Mm. Och sen åker vi till nästa, den här bojen. Mm. Ja, nu sjöng det till. Ja. Kan vi få vår första vitling eller? Ja, det är alldeles för tungt för vitling. Nej, en skrubbis. Nej du, det här är inte skrubba. Ah, rödspätta! Det här är rödspätta. Ja, men lugn! Rödspätta på 27. 27. Rödspättan, ni ser ju de här tydliga prickarna. Skillnaden från skrubba. Skrubba är knottrig. Det är inte en rödspätta. Jättefin, jättegod fisk. Nu ska den här få simma tillbaka, men de är goda. De är goda. Lät jag som en expert, Björn? Ja. Ingen aning vad jag snackar om. Står det här. 5 meter bakom båten bara var den upp. Jaha, vi ser bubblorna cool. där. Många gånger så står ju fisken mycket högre upp än vad man ser vaken av, för att de följer oftast eller liksom betet går upp och så plockar de längre bak och så går de tillbaka och sådär då. Så även om man ser det 10 meter ner så kan det vara att fisken står 10 meter upp liksom. Så nu försöker vi hela tiden placera våra wobblers lite högre upp, går ut med strömmen, drar in under båten. Bra Micke! Växeln är inte i nu då? Här är det lugnt. Jag fixar det. Håll tryck på den. En jättefin harr. En fin harr. Jättefin harr.
Är du med? Ja, jag är med. Får du styra innan till mig då? Ja, men... Ta det lugnt. Inte för lätt bara. Så om du går fram i fören så du styr innan till mig. Är du med? Ja. Släpp efter. Ja, snyggt. För fan! Det vi skulle ha. Snyggt mycket. Bam, countdown. Ja, vad roligt. Roligt. Satte på en mini-countdown. Och första kastet så small den. En jättefin harr här då. Vi tar en längd på den här. Fisken på här. Oj, vilken fin fisk! Ja, det är det. 40... Jag tror han är... Vänta, nu va? Det beror på. Vill du... 48. Ja, där 48. Ja. Nu har äntligen Team Rapala fått sin första fisk. En jättefin harr på 48 centimeter. Ja, tog på en countdown. Du gjorde en bra taktisk grej. Ja, jag downsizade rejält. Men en liten countdown och sen small det på första kastet faktiskt. Jättefin harr. Vi är jättenöjda. Vi kanske drar nu på en gång. Vi får se. Men vi kör. Vi tar några kast till tror vi. Snyggt. Micke. Jag känner att han... Släpp bara tillbaka. Ja, nu släpper han. Jag kör ner huvudet först. Där kände jag faktiskt att han drog också. Ha! Fan vad skönt! Snyggt Micke! Ska vi skicka in rapport? Harr 48 centimeter. Nu har vi i alla fall en point hittills. Ja. Nu ska tåget gå. Men det är coolt point. Ja. Det är ingen jävla mask. Nej. Ingen maskpoint. Det finns point och så finns det maskpoint. Nej, det skojar med er. Ja. Fisk! Bra. Fisk! Bra fisk! Jättebra fisk! Yes, andra kastet. Samarbete. Countdown. Det här är en ännu bättre fisk tror jag. Vänta. Det här är en jättebra fisk. Det här känns bättre. Ja, det är lugnt. Japp, jag ser han. Är det harr eller? Ja, jag tror det. Ja, det är en fin harr. Du kan gå framåt i båten. Nu kommer jag åt... Vänta, jag måste trycka på ankringen. Där. Bra. Så. Nej, ditåt. Japp, släpp efter. Bra. Nu har jag gjort 2 kast med det här. 2 kast. Och 2 fisk. De enda fiskarna idag. Den är stekheten här då. Och jag ska visa fisken här nu då. En jättefin harr. Inte lika stor som den förra. Men vilken fin fisk. Ja, men så gudomligt vackra. Det börjar hända roliga grejer i tävlingen och några fina laxarter har dykt upp. Harr, 48 cm Tobias. Vad säger vi om den? Det är en fantastisk fin fisk. Harren, Timalus timalus, timjan på latin, just för att den doftar timjan i köttet, är ju en insektsätande fisk primärt. Men när den är väldigt stor så jagar den också mycket småfisk. Och jag tycker att det är smart av Micke att sätta på den här lilla countdown-wobblen. För genom att göra det så riktar den helt in sig på stor fiskätande harr. Och det är ju precis vad de får, 2 jätteharrar. Men hur känns det med storleken då? 48, är det värt att ligga kvar och kanske få en större, eller tycker de ska göra en förflyttning? Känns den klar? Jag skulle säga att den är klar. Alltså 48, det är en kanonfisk och jag tror att de har svårt att uppgradera sig och jag tror att det är svårt för andra att komma ikapp. Men fisk är fisk och allt är möjligt. Det ska bli spännande att se hur de väljer att göra nu i taktiken. Liksom. Om de också känner att den är stark. Sen hann vi också se att Bite of Bleak är med på resultattavlan med en fantastisk röding på 45 cm. Ja, och rödingen den är ju lite spännande som art för att den lever i väldigt många olika bestånd. Det finns ju små rödingar som lever i fjällnära vatten, äter insekter hela livet. Sen finns ju storrödingbestånd av rödingar, till exempel mest känt är väl kanske våra södra bestånd som är Vättern, där de helt äter löja, siklöja, nors, växer sig väldigt stora. Men en röding på 45 cm, den skulle kunna stå sig om något av de andra lagen inte ger sig på de här storrödingsjöarna. Det vet vi ju inte. Spännande, jag vill bara se mer! Men du har med masken eller? Ja, någonstans där bak på bagageluckan här. Vart var den påsen någonstans?
Nej, de är också i kylskåpet, mannen. Är du säker? De låg ju bara på sidan. Ja, jag vet. Men jag har inget minne av att jag plockade upp dem. Vill vi stanna och kolla eller? Ja, det måste vi göra för det är tåg här. Vad fan. Det är vi. Team Åsna. Hade vi det? Nej. Nu blir jag mer irriterad. Ha? Så vi måste åka och hämta det. Ja, vad fan ska vi annars göra? Aj. Mattias Holgersson, harr 48 cm. My fucking god. Peter. Ja, jag vet så. Det är bra, då tar vi en 50. Harr 48 är stort alltså. 50 är större. Ja, det är ju så är det. 50 är större. Men då åkte de inte neråt. Nej. Då har de ju åkt uppåt. Då har de säkert flygit till Sveg då när de var där. Mm. Då är det så. Men det är inget bra. Det är inget bra för jiggar har ju 3 arter själva om där nere. Ja. Kolla. Fy fan. Alltså. Du ser dem. Allvarligt. Kolla. Oj jävlar. Gå fram och kolla på det där. Varje sån är en röding liksom. Kan det vara sik eller? Nej, det där är rödingar, Pelle. Ja, fisk. Det känns inte så stor men... Nej. En öring. Är den 20, Pelle? Smällde det bra, Pelle? För att vara en sån här liten så blir man ju... Åh, vad fina de är. Kolla på den där lilla finingen. 27 va? Får jag inte 28? 27. Eller? Om det är en bäcköring så är det mycket större. Nej. Öring. Brunöring, eller vad kallar vi dem för någonting? De där. Ja, vi har ju harvat på här nu. Vi har faktiskt haft lite problem. Vi har ingen elmotor. Åkte upp och la en drift vid ett brofäste. La ut rätt coolt typ stickbait från Lurfans. Som ser ut så. Lamdau, 12 grams. Sjunker horisontellt. Fint bete. Första öringen. Mm. Art 2. Arter ska vi vara stolta för. Där. Det ska vi vara stolta. Vi är nöjda här faktiskt och vi vill inte gå längre ner heller för att det är en liten fors där nere. Så att det här är mitt sista kast. Men hur som helst Micke, väldigt kul. Vi kom och fick den målarten vi ville ha. Ja. Det är en respektabel storlek. Kanske inte, vi hade hoppats på en som sagt lite, väldigt lite större. Men det här är gott. 2-3 centimeter till hade inte gjort, det hade varit nice. Men vi är jättenöjda ändå. 48 centimeter, det känns bra. Ja, sista kasten är för mig. Så... Ja. Rappala verkar nästan ha lyssnat på oss, Tobias. Ja, de trailar upp, beger sig mot gäddan. Jag tror det är klokt. De har en stor harr i bagaget och i den här tävlingen så man måste våga byta till andra arter och satsa brett. Så att helt rätt satsat tror jag. Sen tycker jag det ska bli spännande också att se Leech Gator. Vad händer med dem? Vart ska de? De är ju på väg nu till en väldigt stor älv. Desto större vattendragen är generellt, desto artrikare blir de. Och det är en känd meterplats som de är på väg till. Det är många som metar efter vitfiskar där. Det finns väldigt många arter att fånga. Och lyckas de här, då kan de klättra högt i scoreboarden. Låt oss se hur det går. Nu är det fly time. Alex, vad fanns här? Id, brax, vimma, abborre, vimma. Vad sa han mer? Det finns en jävla massa. Kör du tungt nu? Ja. Kör du tungt nu? Ja. Ja, vad är det för något? Vad fan vet jag? Det är en mört.
Ja, har du? Här. Den är över 15 centimeter tror jag. Ja, bra Kemal! Woo! 7. Vad var det? 7. 27? Ja. Det är ju bra mört ju. Ja. Åh jävlar, jag hade hugg. Vad fan, är det mört där med eller? Jo, det är mört. Det måste det vara. Ja, det är mört. Men det här är inte mört. Va? Det här är inte mört. Vadå då? Det ser ut mer som, vad fan heter den jävla fisken? Det här, id? nej, inte id. Är det sarv? Ja, jag tror det. Det där är garanterat ingen mört. Nej, den känns... Ja, nej, kolla fjällen. Det är inte mört. Nej, det där är en sarv. Ja, det där är en sarv. Det är en sarv. Ja. 27. 27. Kemal fick precis en som vi tror är en sarv. Men vi vet inte riktigt. Så nu har vi skickat till domarna och se om vi får igenom det som en sarv. Jag har ingen aning om det är en sarv. Leech Gator adderar 2 fiskar till scoreboarden, Tobbe. Det är 2 mörtfiskar och det är mört och det är sarv. Det är väldigt vanliga fiskarter. Det finns i princip runt om i hela riket. Och det som är roligt här är att de får dem på en lite annorlunda metod. De fiskar med fluga. Men alla de här vitfiskarna, de äter ju mycket insekter. Så att det är en effektiv metod det också. Så verkligen intressant och bra jobbat. Ja, kul att se. På tal om att addera arter så ska vi kika in hos jiggar.nu och se vad de hittar på. Det kom in en rapport. Ja. Mört. Va? 27 centimeter. Fan, det är fin mört alltså. Vem? Gator. Mört på 27? Jäklar. Men då måste de ha bytt taktik. Kan de ha gjort. De kanske nöjde sig med sin gös. Så kan det vara. Någonting har jag. Är det så? Ja, jag tror det. New species on the way. I think so. Makrill. Ja, det rök till i spöet i alla fall. Upp med den. Det var en liten torsk du. Jävlar vilken liten torsk. Det var inte de här torskarna vi var ute efter, det kan jag säga. Man vill inte torska på den. Ska vi se här. 21 centimeter torsk. 21. Jävlar liten det var alltså. Baitfish. Nej, det här är ju fel torskstim. Jag rapporterade. Du rapporterade. Vänta, ja, men torsken torsk. Det må vara fel torskstim. Det är fortfarande en torsk på 22 centimeter. Var det 21 eller? Det var 22. 21. Det där är nog smått alltså, hörru. Skit i det va? Ja, vänta. Jajamän! Hoppsan! Där Sorry, kom kompis. det en sill! Sorry kompis. Sillen. 22 centimeter. 22 centimeter strömming. Nej, sill. Sill ja. Så. Boom. Hopp. Bra där! Så ja! Bra, då åker vi vidare. Ja. Kom igen nu, mastodont Micke. Nu har han fått ett nytt namn. Kärt barn har många namn. Allt ifrån Mike the Pike till Kingen och... Sen kallar man ibland för Micke Nack. Men det säger vi inte högt. Ja, nu är jag taggad. Det ska bli jävligt kul faktiskt. Vi var här för någon vecka sedan. Och då gick det inte så bra för mig då. Så att jag är lite revanschsugen här också. Mattias fick lite bättre än mig här då. Så att
Det är team. Alltid ett team. Jo, men så är det ju. Så är det ju. Men jag fiskade inget bra här sist. Så att, jag har en liten utmaning här nu. Det kommer du ta. Kommer du ta. Ja, framme på nya spotten. Ja. Ska vi käka lite, vi ska fiska lite sikaätande gäddor. Jag har valt en Rapalootus, en pike, jättefin färg. En ibland ruggigt bra helt enkelt. Så att, jag börjar med den. Och vad valde du för någonting? Jag kör en hacke. Ja. En hacko. Hacke färgen smält. Vi vet att det är jättemycket sik i den här sjön de käkar. Och försöker härma liksom basfödan. Sen får vi se, det kanske är något annat. Vi vet ju också att såklart de äter sina egna artfränder, så gäddan är aldrig fel egentligen att köra heller. Så att... Ja! Har du fisk? Ja. Härligt, härligt. Är det en bättre fisk eller? Nej då, men hova i alla fall, för det är en gädda. Vänta, vi måste dra. Är du med? Jo då, den är ändå rätt lång. Skynda dig mycket. Är du med? Andra sidan, andra sidan, andra sidan. Jag har spö ja, men det spelar ingen roll. Hova. Ja, okej. Okay. Hova. Okej. Okay. Så. Bra. Snyggt. Nu är kroken lös. Nu. Det är lugnt. Så. Snyggt. Så gör vi. Stenhårt hugg på hacken. Den här tog faktiskt i jerken. Så att förhoppningsvis är de igång och att vi kan ta ett gäng här och snabbt ta en riktigt bra liksom. Ja. Men du Vargen, en fin liten gädda. Ska ta en snabb mått på den här. Bra jobbat. Han ligger på här nu. Ja, den är 80. Fin liten gädda, tog på en hacke, 80 cm. Uppgradera den här lite till hoppas jag. Men fortfarande 80 cm är en gädda och det är målarten. Så jag tycker vi skickar tillbaka den här och tar en större. Alltså vilket hugg det var! Så jävla roligt! Ja, bra. Snyggt jobbat. Nu tar vi dem, Micke. Alex, jag har fått på något igen. Vad fan är det nu då? Vad är det för något då? Jag vet inte. Det måste vara... Jag har ingen aning vad det där är. Alltså. Det ser ju ut som en mört. Men det här kan inte vara mört. Nej. Det ser ut som vimma. Ja, vimma kan det vara. 11 va? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Om du kollade på... hade vimman röda ögon också? Men kolla käken uppe. Här. Jag har inte mört. Är du med? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Ska du bort bakom? Fan vad vi är pålästa mannen. Ja, men jag har ingen aning. Fan, jag har aldrig gjort sånt här förut. Får jag se? Här, håll i. Det där vet jag fan vad det är. Det eller sån där jävla... Vad fan är det där? Alltså... Den går ju över 15 i alla fall. Ja, men det ser ut som en sik. Det hade varit bra att veta vad fan man ska rapportera. Vänta så ska jag kolla. Vad fan sa de att det fanns för något här? Det fanns ju något som jag... Stäm. Stäm kan det kanske vara. Ja, det är det fan i mig. Ja, kolla. Ja, det är fan det. Det är stäm. Nu, vi måste hålla koll på vad vi ska rapportera. Vad var den sista? 29. Den andra var 27. Och 27. Har du... Mört 27, den har vi redan rapporterat. Sen var det... Vad tror vi att det andra är? Och det här är en ny art. Akta på. Borre. 30. Nu börjar det hända grejer och det flyger upp arter i båtarna. Vi har sett abborre, vi har sett gädda, vi har sett en liten torsk.
Men vad var det där som Team Leachgator fick egentligen? Ja, de drar ju på en stäm. Och stämmen för många, den är svår att känna igen. Jag brukar säga att den ser ut som en slankmört som är lite blek. Den är inte särskilt färggrann och den påminner inte riktigt om någon annan vitfisk. Den ser mycket, mycket slankare ut tycker jag. Och den finns i de flesta rinnande vattendrag och mer i norra Sverige kan man säga. Från Stockholm och norrut. Så Men är det en stor stäm det här? Ja, det är en ganska fin stäm. Alltså får man en stäm som är runt 30 centimeter skulle jag säga att i det här sammanhanget då är det en kanonfisk. Fantastiskt. Fantastiskt. Så roligt att se alla arter som bara dyker upp hela tiden. Och häftigt att ta den på fluga. Ett tips om ni är stockholmare som oss och ska fiska torsk här i Landskrona. Följ turbåtarna. De vet precis vad de gör. Någonstans. Hittar de torsk? Ja. Så vi fiskar nära dem nu för att få en torsk. Det är fler som har tagit rygg på turbåtarna som ni ser. Annars kan vi åka ut med en turbåt om man inte har båt. Gå turer från Landskrona. Jag tror att det är 2 eller 3 gånger om dagen. Hoppa på en sån, fiska lite torsk. Skitroligt. Men vi ska slå 22 centimeter i alla fall. Ja, det ska vi verkligen göra. Det är inte en torsk. Ja. Torsk? Jajamensan. Det är bättre i alla fall. Behöver vi hova den? Gambaitet får jobba. Eller så sitter det 4 på upphängarna liksom. Damn it. Fin torsk men tyvärr felkrokad. Så den kan vi inte räkna. Ja. Det är ett par meter ner. Alltså. Vad säger du? Det är ett par meter ner. Över 22 i alla fall. Ja, det var inte så svårt. 32. Liten torsk. Vi gör sådär istället. Ja, 32 centimeter torsk. Ja. Säg! Say no more! Eller? Visst Ja, det är klart det säg. Ja. 25. Se på den där. Men. 21 stam, vad säger du? Gråsej? Jag måste dubbelchecka. Nu fick vi en ny fin art igen. Vad jag tyckte mig se så var det en sej, Tobbe. Men du är experten. Ja, det är svårt att se på några snabba bilder. Sejen och blekan liknar varandra men jag litar på deras bedömning i båten och nyckeln de hade med sig att de klassar den som sej. Och tyvärr är det ju så med alla de här torskfiskarna som vi ser i den här produktionen att egentligen skulle de vara väldigt, väldigt, väldigt mycket större. Men det är ju på grund av att det är så intensivt industrifiske i havet som bestånden är så nedpressade. Men just där jiggar fiskar är det faktiskt trålförbud sedan väldigt lång tid tillbaks för att det är så intensiv fartygstrafik i det sundet. Så att där finns det ju fortfarande spillror av de här torskfiskarna kvar. Men egentligen ska det ju vara mycket torskfiske i hela havet och framförallt stora exemplar. Men det har vi inte på grund av usel fiskeripolitik. Och jiggar har nu kommit upp i 6 olika arter på den första korten. Bra jobbat. Bra jobbat. Kanske dags för dem att tänka om och slå om till sött nu. För att de har faktiskt tagit några av de lättaste. Jag hörde en uppdatering nu. Det klingade. Ja. Törs du titta? Öring. Nej, nu är det 28 centimeter. Det är någon sån här jäkla Skånefisk igen. Abborre 30 centimeter. Vem? Det är Gator. Ja, man ska inte skratta men det är en poäng. Lugn och fin. Nej, den kändes inte så stor den här. Men...
Och nu går den. Det är jävligt skönt att ha mjukspö. Släpp. Den ser bättre ut den här ju. Det blir... Vänta. Ankarlinan. Vänta, jag försöker ta den. Jag tror han har gått runt ankarlinan igen. Jag är lite osäker. Skämtar du? Nej, vet inte fan. Det är så stumt. Nej. Jo, han sitter runt ankarlina. Jag tar upp den. Jag vet inte. Vänta, vi ska se. Vänta. Jo, jag känner att det drar lite på den. Ja. Jag tar upp den här. Jag har den här. Fisken. Va? Ja, den är fin. Den är fin. Nej, jag vet. Jag får släppa. Håll linan. Upp med linan. Gick han? Nej. Jo, han är fortfarande på. Han är loss nu, tror jag. Är han loss nu? Ja. Ja, här är han. På den här sidan. Bilsk jävel. Han vill inte komma till pappa. Inte ankarlina igen. Ja. Jag vet inte om han är så mycket bättre än den förra. Jo, den är bättre än den förra. Oj jävlar. Ingen upgrade, men... Jag vill också ha den där. Vilket jävla drag. Vad fan är ankarlina? Hade han... Jag drillade han ju med ankarlina. Är det tillåtet? Nu måste vi glida tillbaka. Vi får... Där hade den. Kolla. Bra. Kolla. Ta Nu är en gädda här på gång. Ja, men ta gäddan istället för... Jo, jag försöker ju ta gäddan. Där, virveln. Kolla virveln bakom draget där. Han vill inte ta den här, han vill inte ha gädda. Tar vi en same fast en annan färg. Fall de nyper. Hade du en? Eller har du en? Ja. Har du fisk? Jag hade. Ja. Ja, det var nog den, ja. Nej, det var inte den. Din var större än den här. Okej. Ska vi inte göra en ankring här då? Ja, det hugger på 10 minuter. Riktigt roligt gäddfiske. Jag kör på med min hack och Micke körde Otus pike. Och de var ändå på. Men ändå... Vad bytte du till nu, Micke? Jag bytte till en Otus smält. Ja. Jag tror att det är en bra färg här nu när de är i jakten. De käkar i stöten. Mycket, som sagt, och den är ju väldigt och jagar betesfisk. Ja, alltså, du vet, från land eller? Ja. Oj, det är en bra fisk. Bra, bättre. Jag vet inte. Jag chansar inte. Ja, men den är helt okej. Jo, den är rätt lång. In med Micke, in med han. In, bra. Den där är lång. Den där är lång. Bra, Micke. Hacko. Och jag behövde inte lägga så många kast, så fick jag min första gädda då. Ett ruggigt bra bete det här då. Så, nu ligger han där, 87, 88 då. Jajamän, min första gädda för idag. 88 centimeter. Våran största dag då. Men vi ska ta större. Precis när jag ska ta den. Vadå? Vadå? Precis när jag ska kroka av fisken så kommer en annan på den. Det är helt sjukt. Fan, det här är något nytt. Men det är en sån här stäm. Nej, det är det inte. Det tror jag inte. Jo. Jävlar, en stor abborre. Eller stor, den är i alla fall, jag tror fan det är hög 30. Ja, den är också 26. Kan du ta hoven där? Den är fin.
Ta den då. Den där är fin. Gatorgram. Det är det här jag kan göra. Det där är ju fan en kilofisk alltså. 41. Det är en fin bit. Jag får gå tillbaka. Alltså, vi kommer ju hit för att dra några sådana här arter nu, så jag är väl nöjd. Nu ska vi åka och göra någonting snart som jag tycker är roligt. Och det är fiska öring och här. Nu börjar vi få se lite upgrades också här. Leech Gator med en suverän abborre. 41 centimeter, det är en väldigt stor fisk. Alla abborrar över 40 skulle jag säga. Det är riktigt bra fiskar. Och problemet med både abborren och egentligen gäddan är ju att det här är Sveriges 2 vanligaste fiskar. Och många av lagen, de har nog som taktik att de nästan inte riktar in sig varken på abborre eller gädda just eftersom de är så vanliga. De tänker att de kanske kan få ändå när de bara fiskar vilken art som helst. Så börjar man få de här lite större fiskarna då, det skulle kunna räcka faktiskt. Intressant tes. Och vi såg ju också en väldigt fin gädda där av Team Rapala. Väldigt vacker teckning på den fisken. Ja, det är jättefin gädda. Så när den börjar bli uppåt 90 cm då är gäddan stor. Och det är som med allt fiske. Kommer man när det är som hetast, gäddan är väldigt aktiv, ja då kanske man får en större när man är på rätt plats. Men en sån fisk, den skulle också kunna hålla sig hela tävlingen. Det är fortsatt spännande att se hur lagen kommer agera framåt. Och vad för taktiker de har för att försöka sno poäng av varandra. Tja gubben! Tja gubben! Vad gör du? Fiskar. Filma en produktion. Själv då? Jaha, ja, nej fan vi har lite strul. Vad då? Nej, vår elmotor har pajat. Den brunner upp. Nej! Men grejen är så att du pratar med Jocke. Ja. Har du sålt, är det någon som man har på firman där som du har sålt till någon båt? Eller kan vi ha en kille som plockar upp den idag och det? 55, ja, Terova tror jag. Det är lugnt, vi har massor på lager. Jag har ju, alltså Terova har jag 7-8 stycken alltså. Ja, men då är det lugnt att vi tar den från er så får ni tillbaka den sen av oss. Från Ja, inga som helst problem. Ja, jättetack. Du ringer upp Jocke och säger att det är okej. Gör det. Tack gubben. Hej. Tja. Hatar strul. Vilken jävla skit alltså för dem. Ja, inte roligt alltså. Nej, nu tycker jag vi går för horngädda. Det här duger inte till. Jag tror vi börjar fiska 10 meter och sen bara kör vi mot land på horngäddan. Så får vi se hur djupt de står. Här ska ni se världens coolaste grej. Det gick nästan bra i alla fall. Ja. Och sen är det... Lurlock-klibbet. Det håller dina beten på plats kan jag säga. Det håller ju sig själv på plats också. Vad väljer du då? Jag ska ha den här. Vilken? Ja. Den. Okej, jag tar den. Den ska jag ha. Lure fans. Horngädda. Får vi horngäddan, då drar vi till nästa plats. Vi har en del förflyttning att göra. Det är 1 timme kvar till pausen. Vad gör vi Pelle? Så åka upp och läggas på det stället där vi... Här utanför. Där du hade senaste, ja. Och så jag får fäste för vårt lilla ankare. Vi ser på 360 i frivattnet så har det stått fisk rakt ut här nu. Men ja, vi måste väl gå på det. Sen har vi lång förflyttning att göra. Vilken stöt jag hade hörni. Fy fan vilken stöt jag hade. Där hade jag stött igen. Är det så? 2 stötar hade jag. Vi ligger där emellan berget och den där. Jesus my god. 2 stötar hade jag där. Vad fan? Körde du den där? Varför stöter de bara på dem där? Det var första stöten jag har fått nu på det. De nöp väl i den här skeden bak. Men är de så jävla precision? Attackerar de inte? Har du också stött? Ja. Vi fick lite bilder från Jocke som jobbar på jiggar. Han har plockat ihop lite nödraketer som vi kallar det. En liten blandpåse.
Och ny elmotor. Så han är på väg. Det kan man kalla service. Lite nödraketer och... Tack Jocke. You're the man. Nej, men vi kom till lite gräs här med sten. Det var lite lugnt ett tag. Första kastet rakt igenom. Bommade jag en fisk. Han var inte riktigt på utan han var bara på och virvla runt han. Ska vi söka få han. Hur mycket sten så här också runt omkring så det är jäkligt snyggt. Ja, och perfekt gräs också. Biotop liksom för gädda. Vi ska bara ha en större nu. Och som sagt, vi ligger efter i planeringen. Så en stor väldigt snart hade underlättat. Ja. För vi har väldigt tajt schema. Och gäddan är viktig. Men vi har ju sagt då att vi vill ha en 100-110 här. Sen har vi ställen längre åt andra håll som vi har goda förhoppningar på. Alltså upp till 120. Men under de här förutsättningarna så ska man vara glad många gånger att man får en fisk liksom. Och då menar jag inte förutsättningarna här utan tidsbegränsningen med arter och alla andra duktiga team. Men Micke, den här är lite bättre. Kändes så i alla fall. Nu kommer han i sidled. Är du med? Jajamän. Oj! Ja. Han tog precis när jag ryckte ur nu stubben. Fixar du det där om jag fixar... Ja. Ja, men det kan jag tror inte att den är... Nej. Snygg 88 eller 87, så 1 centimeter under våran toppfisk. Tog på en hack igen. Jag ryckte lös den från stubben. Och då klippte han direkt. Ja, där går den iväg. Snyggt. Tack för hjälpen Micke. Varsågod. Vi har en större... Horngädda. Vi behöver horngädda. Jag tror jag får en på 1 meter. Behöver definitivt horngädda. Ja. Ja. Okej. Ja, men tack för hjälpen nu. Jag är med. Nej, vad gör du? Kan inte göra det berömda lyftet på dem? Jag tänkte, tittade på din hov så bara, men den kommer ju igenom de där maskerna ju. Fan också. Det är skönt att få den på pappret så den är klar liksom. Avprickad liksom. Pikey. Vad heter horngädda på engelska? Horny pike. Ja. Den där satt, hörru. Jag har aldrig varit så stolt över dig någonsin. Vilket jävla mothugg alltså. Vad vithaj alltså. Inget schabblande nu. Du drar in den då. Ja. Är du med? Kommer nu. Jajamän. Där har vi den. Och där klev den av i hoven. Där klev den av i hoven, ja. Hornis. Där är den emot. 52. 52 horngädda. Ja. Äntligen. De här är svårkrokade. Jag ska visa er lilla tricket vi har lärt oss av vår kära vän Martin på Dart. Så här kan man göra. Man drar kroken lite längre ner. Fluorkarbon, bara 5, 7, 8 centimeter. Så vi märkte att det är mycket lättare att kroka dem. Vi har lyckats rätt bra med planen. Vi avslutar tidigare idag. Vi har ganska lång förflyttning att göra. Och vi behöver all tid vi kan få när vi får fiska nästa gång. Så att upp med grejerna lite tidigare, sätta sig i bilen och sen åka långt. Och sen ska det vara sjukt roligt. Ja, jag ser fram emot det fisket som vi ska göra nu. Ja. Det kommer bli fruktansvärt roligt. Då blir det target på regnbåge och förhoppningsvis riktig jävla grisabborre. Det blir nästa. Då kommer ju folk få se oss som fluga. Det är inte vanligt. Nej, det är inte vanligt.
Någon liten maskjäkel ska jag testa på här. Ska testa och köra. Ska köra en sån här. Ny skalle från BKK. Prover. Riktigt finess lir. Ska vi prova det med någon liten mask efter. Slurp eller slurp? Fin följare. Hade du det? Ja, jag ser den fortfarande. Nu. Vad är det för någon? Röding. Vad stack han? Snett ut så. Vita hela fenor. Ja, där. Liten. Eller? Säg inte. Öring. Röding, liten röding. Kolla vilken liten. Det är en röding då. Ja. 3:e röding för mig idag. Den här är inte ens röd. En icke-röd röding. Den här kommer inte leva på måttbandet. Nej. Ja, Micke passar på att köra ett sista kast. Jag gör mig i ordning för att rulla tillbaka. Vi ska gå tillbaka till en kant. Pröva där igen. Pröva lite sik också. Hoppningsvis kan vi få en sik och en bättre gädda. Fisk! Bra. Bättre fisk? Nej, det var det inte. Fan också. Ska vi fortsätta lite till? Jag tycker det. Ja, då gör vi det. Vi gör en liten bit till. Ja. Är du säker att den inte är längre? Den där är väl längre? Ja, kanske. Nej. En 88? Tror du det? Jag tar det säkert för det osäkra. Ja, vi kör så. 75, 76. Så. Men det var en fin gädda ändå. En hacko. Jag ska byta bete nu faktiskt. Jag är sugen på otus, för jag gillar otus också. Den får gå tillbaka. Ja, då är det här betet. Hacko. Om man sätter dit kroken så. Och klickar fast. Vad heter det? Tafsen där då. Så enkelt var det. Hur bra som helst. Bra grejer. Nu börjar den första episoden lida mot sitt slut och lagen packar ihop. Det är dags för 3 timmar paus efter de första 6 timmar. Ja, och vi har ju totalt 16 arter från sydligaste Sverige till nordligaste Norrland. De har gjort ett fantastiskt bra jobb tycker jag. Vi har fått se några riktigt fina fiskar på scoreboarden. Och det blir intressant att se hur de väljer att interagera nu lagen. Kanske vissa känner att arter de har planerat för helt plötsligt har blivit omöjliga för att något lag har fått stort av dem. Vi har inte en aning om vad de tänker göra härnäst. Det är nu spänningen kommer på riktigt och man får se lagets taktiker och hur det utvecklar sig framåt. Ledningen efter första korten, Jiggar.nu 7 stycken, tätt följda av Leachgator på 5. Sen har vi Bite Oblique och Rapala på 2 vardera. Men mycket kan hända och inget är slut förrän det sista kastet är lagt. Nu ska vi packa ihop här och dra vidare. Nu ska vi fiska öring och här. Och kanske ha chans på en gädda där också. Är vi nöjda Alex? Ja, men vi har ju fångat arter som vi inte har... Alltså jag har ju aldrig ens gjort det här. Jag tyckte abborren var lite rolig. Ja. Så den trodde jag inte vi skulle få här. Nu kommer inte den räcka, men det var en fin abborre. Ja, Jakob, nu drar vi. Jajamän. Ser fram emot nästa fiskeplats. Vi slutade en halvtimme tidigare för vi har en längre förflyttning till Harasjömåla. Vi vill komma fram i tid. Så att det var allt för oss den här episoden. Nästa episod ska vi förhoppningsvis i alla fall drilla grisregnbåge. Jaha hörni, vi förbereder oss för vårt sista kast för episod 1. Ja. Vi ska ladda batterier och då är det bara våra för vi har ingen elmotor att ladda. Nej. Käka en pizza eller någonting. Ja, vad har vi? Vi har 2 poäng. Ja, 2 poäng. 2 poäng vad vi vet har vi. Inte riktigt de sizeerna vi ville ha på dem, men ja, vi ska bita ihop och bryta ihop och komma igen. Så syns vi i episod 2. Ha det bra hörni. Ja, sista kastet här nu då. Ja, sista kastet på den här episoden. Får hoppas vi kan få en sista gädda och den är en stor. Innan vi åker in och får lite lunch. Det vore jävligt nice. Men... Nej!
Ja, den var inte stor, men det var en gädda i alla fall. Ja, en gädda. Nu har ni en! Nej, vad häftigt! Vad häftigt! Ja, det är helt sjukt. Den där missade, så stod det en gädda här i gräset och bara smackade ut. Så 2 gäddor sista kastet. Helt sjukt. Ja, som sagt, det är inte den största. Men man ska aldrig någonsin glömma bort att vi gör det här för glädje och att det är kul. Det är kul att få en stor fisk och det är tävling. Men ta aldrig bort glädjen. Nej, precis. Jag håller med. Vi har fått harren som vi ska ha. Är det okej? Jajamän. Vi hade hoppats på en bonusöring. Den hade vi inte. Vi skulle ta en gädda. Vi tog en gädda, en 88 som störst. Jättebra. Men inte tillräckligt stor. Nej, men vi får... Vi kämpar på. Rendera och så får vi se vad vi gör på eftermiddagen. Antingen åker vi trollar eller så kör vi lite annat. King, syns nästa episod.